Min vagga vaggade i Tostrup i Färs härad av Malmöhus län. Min far var stins i Tostrup. Mina föräldrar var goda och ömma. Jag var en vanartig son. När barnmorskan hade sett mig skåda dagens ljus sa hon till min far: "Det är en stor och duktig pojke." När jag gick hit mötte jag en vit häst. Han blev säkert dragon med tiden. Jag gratulerar så mycket. De blå dragonerna i Ystad var södra Skånes stolthet. Barngården, skogen, fäladen, ån, Bombi Bitt och allt andra som här ska berättas om. Allt det där tillhörde min barndom. Skogen var underbar. Där jagade vi ekorrar och stalnötter. I maj var rätta tiden att tappa björksaft. På fäladen plockade vi vitbägg. En höstkväll hände vi ett jättebål ute på den stora, ödsliga heden. När det brann som bäst kom folk från Karsta by körande i karriär med en brandspruta. De återvände snopna, uttalande många förbannelser över oss. Ån var vår badplats och i övrigt ett lockande verksamhetsfält. Där snarade vi gäddor, ljustrade lake, metade abborrar och fångade kräftor. Bombi Bitt var min barndomshjälte. Prästen och läraren kallade honom Edvin. Alla andra kallade honom Bombi Bitt. Det hade varit lönlöst att fråga Bombi Bitts moder efter sonens rätta namn. Hon hade aldrig tilltalat honom med andra ord än drömmel, stackare, husling eller pojkjävel. Och vem fadern var hade hon ingen aning om. Vad som var säkert var att modern hette Sissa Strid. Och lika säkert var att man aldrig fick höra annat namn på henne än franskan. Till och med Bombi Bitt kallade henne franskan. Franskan hade inget umgänge med folket i trakten. Hennes anseende var dåligt. Hon bodde på Svanhals äger nedanför Brinka kvarn. Där hon bedrev sjölevnad med tattare, luffare och andra lösa personer. I en husmansstuga som var så liten att sängen måste stå diagonalt i det enda rummet. På stugloftet bodde Bombi Bitt. Han levde utan minsta tillsyn. På den tiden jag här talar om var Bombi Bitt ännu inte straffmyndig. Det vill säga han var under 15 år. Han var vig som en vidja och stark som en vuxen man. Han kunde ge danska skallar. Han kunde röra på öronen. Han jäktade inte efter det bokliga vetandets skatter, utan föredrog de skatter som förtäres av rost och mal. Han föraktade bokstäverna och kunde bara med svårighet förmå att lära sig dessa krångliga tecken som sammanställda på viss sätt bildade någonting så avskräckande som långkatekesen. Men han läste i naturens stora bok, vars tecken är påtagliga och vars blad vänder sig av sig själva för den som har fått gåvan att läsa i den boken. Det var den stoltaste dagen jag upplevde som pojke, den dagen när Bombi Bitt blev min vän. Och skulle jag inte vara stolt? Bombi Bitt var 3 år äldre än jag. Han gjorde som den naturligaste sak i världen allt det som var så strängt förbjudet för mig. Lägg här till att Bombi Bitt hade den förbjudna frukten sötma. Allt umgänge med honom var förbjudet av omtänksamma föräldrar. Den som inte förstår min stolthet har aldrig varit pojke. Nils Galilei var 7 härade skräck. Han fruktade varken Gud eller faran. Men mera om honom allt andra sedan.
Det var den sommaren det var så torrt. På 4 månader föll inte en regndroppe. Det var den sommaren när Jöns för första gången gjorde skäl för sitt tillnamn, Pumpare. Det är han, ja. Han är lag, ja. I vanliga fall var stationskararna avundsjuka på Jöns Pumpare för hans lediga syssla. För som bekant blåser det alltid i Skåne. Och vindturbinen skötte sig själv och höll den stora vattensystemen i tornet fylld. Att bära upp den dagliga ransonen kolkorgar på bryggan längs spåret tog bara några timmar. Jöns log belåtet när stationskararna kallar honom lathund. Det blåser alltid och har alltid blåst i Skåne. Utom den här sommaren. Då rådde det fullkomlig vindstilla. Så fullkomlig att Jöns Pumpares vindturbin inte gjorde mer än ett par dussin varv mellan midsommar och september. Barningenjören som på sin tid hade byggt vattentornet hade likväl förutsett möjligheten av tillfällig stiltje och hade inmonterat en handpump. Under årens lopp hade den rostat, men den sommaren blev den fri från rost. Du är trägen. Det blir nog befordrat till trafikchef. Vad är det för fan bara det här? Det är bara gyttja. Sen blir man kvar. Har du sett någon drunkna? Hundratals. Du, Jöns Pumpare sa en gång att han hade tagit 10 tjockkräftor under stenen där borta. Ja, det är nog dagens sanning. Jöns Pumpare. Det är tusan så het idag. Kom. Det där vattnet du, var mitt eget svett. Du har
har frågat för. Det var lögn i halsen på Eli. Kom in i bägge två. Då går vi till inspektorn sen. Tummar ni tappat. Två tum ska ni pumpa. Sätt igång. Inte fan byn och snöhinder på banan i juli månad. Fast det kanske inte vore så märkvärdigt med en sån här sommar. Det var fyra tum var det. Det är bra. Kom tillbaka imorgon. Ingen skada skedd. Jag frågar inte far, Jöns. Det visste jag, Eli. Men jag är inte den som går omkring med sladder. Skulle gå av. Du, Jöns är en bussig jävel. Han kunde lätt ha sänkt oss i brunnen under tornet. Jag vet en som han har sänkt där. För det är bara han som har nyckel till brunnskaret. Och det står i reglementet att det är ingen annan än han som får gå dit. Naturligtvis pumpar vi sen varenda dag minst 4 tum om dagen, fast i ett par omgångar. Vi solade oss i Jöns pumpares välbehag. Efter en 14 dag fick vi den första belöningen i form av varsin gäddsnara av sittertorn. Vi var stolta som kungar. Det var allmänt känt att Jöns förfärdiga de bästa gäddsnararna i hela Färsherad. Däremot hade ingen hört att han någonsin hade gett bort eller sålt någon. En augustidag. Det är lördag idag. Det är en sjösädeles lördag idag. Det är det. Vad är det för konstigt med den här lördagen? Om ni två sköter er idag så ska ni få vara med och fiska i Svanssons å i natt. Nej du, inte jag. Han skjuter. Sist jag var där så nöjde han sig med salt. Det är över ett år sedan men det verkar saltkornor ända nu. Jag sa ju att det var en särskild lördag. Och i natt är ingen fara. För Svansson ska till brandstoden i Malmö ikväll och kommer inte tillbaka förrän imorgon kväll. Det har jag tagit reda på.
Så här ska fiskas. Det blir ni två. Och så jag. Och Vricklund. Och så Hansens kvinna Elisa, ni vet. Hon får komma med och koka kaffe. Väck mig om en timme eller så. Hörde du Vricklund ska med? Vad är det? Är du rädd? Nej, inte precis, men... Vricklund är från som ett lärm. Bara på höstarna och vårarna som han är lite konstig. Och när hon tittar på Elisa, då slår han till direkt. Du, storgenan. Är det sant att... Ja då. Jag har nära på sett han själv. Han är så gammal att han är blind på bägge ögonen. Och han har en röd mört som pilotfisk. Och så hornålen. Har du sett han också? Nej, nej, nej. Han ser man nog inte levandes. Jag har knappt fiskat på 10 år i Svanssons år. Så fy fan vad det måste vara mycket fisk. Det är lördag en gång i veckan. Men en sån lördag kommer bara en gång i ens liv. Nu kommer Vricklundfrågan. Tjogåsen! Öppna bil, pojkar, så pumpar jag. Ja, nu ska vi tänka ut så att det här blir rätt. Sista loket kommer 9:30 och det är redan mörkt. Ja, jag ska få handlykter en åt oss var. Och gafflarna är filade. De blir bra som göster. Ja, nog fan ska här fiskas. Nu går vi ner här och så börjar vi, va? Sen går vi upp efter Svanssons och plockar kräfs och sticker lake. Nej, nu går vi till hallarna. Va fan, vi ska inte gå med ströms. Nu går vi till hallarna, förstår du inte, pumpare? Tror du att jag tog med spadrar för att spela mygg? Här har Svansson gått i 10 år och skjutit på fattiga jävlar och samlat så mycket fisk som man aldrig kunnat ta upp.
Den som inte vill vara med kan låta bli. Herre Jesus. Bara inte fan ta oss nu. Men det gör inget. Flaskan är rund, den rullar så lätt. Lägg den ej ifrån dig, ta dig en svett. Muntra ditt sinne, fukta din hals. Svinga buteljen som flicka i vals. Brännvin eld, brännvin is. Helvete dvala och paradis. Det var en jävla bra bit. Den super vi på, va? Det var bra bit. Bara dit. Jag tävlar jag med. Nej, hörru, spektrum ska bli fy förbannad om man någonsin blir reda på det. Hör du, pumpare? Ska vi se vem som kan äta flest kräfts, va? Topp! Topp! Du ska få ett hyggligt försprång. Jag skalar dem i mun. Det gör det svårare. Mm.
av din satan, du fuskar du. Va? Vet du dina hela? Nu är rättan tid att ge sig på Norgölen. Jag går ensam och tar det stora ljustret. Ni blir kvar här och håller käft. För ålar har en jävla hörsel. Får jag ålen så får jag den. Hornålen. Du Jöns. Ja. Den har ingen botten. Det är ingen som vet. Han dör. Det var som mest i himlen. Titta på fan. Sätt inte odjuret krokat för honom. Inte. Men kom ihåg, jag dör inte av köttsår. Vricklund, hur i helvete har det gått? Nej. Eli, spring bort och ta så mycket spindelväv du kan, för det stämmer blomen. Skynda dig. Kom här. Ja, hit med. Så, här, där. Skynda dig. Ja, ja. In med mig. Så. Så, där, nu.
Nu klarar du dig. Mm. Det ska allt. Fan till att ta död på mig. Ålen! Ålen! Passade pumpare, det är ingen riktig ål. När sonen skulle ner genom hålet, la hornen tillbaka precis som öronen på en hund. Kvinna, jag förlåter dig din blodröda synd för ditt vita skinn. Statt upp, packa dina don och låt oss komma ifrån. Ja, här har vi mat för hela vintern nu. Kräfsen säljer vi och fisken saltar vi ner. Nu gäller det att få hem allt. Hugg i här. Det hornet är en trofé som än idag pryder mitt skrivbord. När jag låg akademin i Lund råkade jag en gång visa hornet för en naturvetare. Denne herre examinerade och förklarade skrattande att det var ett vanligt kohorn. Sen den dagen misstror jag naturvetare. Hade naturvetaren någonsin fiskat med vricklön? Kan inte en ål ha horn fast alla andra inte har? Det är vackert väder idag. Skön. Så ja. Så ja.
Vad är det för något? Silver. Silver från Pillebjerg. Ja. Vad vagnar du med? Silber. Silber fångar silber. Nej, nej, nej. Stopp, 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 stopp. Vi får det vara slut med det här fisket. Berget är mitt. De följande tre dagarna låg allt lantbruk nere på Karlstad nummer 1. Kyrkvärden och allt hans folk metade på Billigbjerg. De fick likväl inget napp. Men på söndagen när kyrkvärdsmor skulle duka helgdagsbordet fann hon att det fädernärvda matsilvret var stulet. Allt var borta. Och kyrkvärden begrep att han hade blivit grundlurad. Att den mystiske främlingen hade haft en kollega som passat på att plundra gården medan dess invånare stod uppe på Billebjerg och begapade silvermeten. Det blev ingen anmälan till länsman, för kyrkvärden skämdes för mycket över sin enfald. Men naturligtvis blev saken bekant, och ett hejdlöst skratt rungade genom Fäs härad. Kyrkvärden döpte sig Silverfiskaren, och det fick han heta till sin död. Det var väl en 14 dagar efter silvermetet som Bombi Bitt en kväll signalerade från syrenbuskaget nedanför mitt fönster. Chef, så ska jag tala om en sak. Ja? Tysken bor hemma hos franskan. Du vet, han som fiskade på Billeberg. Han kom med häst och vagn. Han hade en trollare med sig. Som kan äta eld och ta pengar ur luften. Det hade en gris med sig också, som det har knökt. Där har det gömt i jordkällarna hemma och stukat. Nu är det i Bjärfö och ska köpa brännevin. Och franskan är med. Vill du som jag? För det är något jävligt tyg du håller på med. Och vad ska vi göra? Det vet bara Mörksens furste. Vi måste ta reda på vad de tänker göra först. Något är det jag är säker på. Vi lägger oss på luftet och tjuvlyssnar. Den satans tysken, han sparkade mig också. Du sparkar bäst som sparkar sist. Hjälper inget annat så ska jag tala med Vricklund. Han är värre än alla tyskar. Nyckeln är här. Då har de inte kommit hem från Bjärsjön. Vi får gå in takvägen. Har nyckeln råd så märker franskan att jag är hemma. Vad hemskt, vad är det mörkt? Ja, men det är inte värt att tända något ljus.
För då kan de se oss på Bjärsjövägen. Tyst! Jag hör dem. Lys! Lys för satan! Här är svart som man icke kan en hand se. Lugna sig lite, Wolfen. Jag måste väl hinna in och få rätt på stickorna så ska det bli lys i saken. Franska kaffe, varm kaffe. Jag har fin konjak och brandvin. Det ska snart vara färdigt, Wolfelil. Kaffe och brännvin, det är bäst för en sån som franska. Se så där, det jag. Romeo, ja? Vi mycket väger den silver i den kirke. Ja, precis vet jag inte, men bara ljusstakarna är tunga som fanns. Kyrksilver till Tosterup, det går en dag för hacken inte. Så mycket säkert. Till minst ingens 40 kilo. Ringan har sagt det så jag har hört det själv. 40 kilo? Här gått 40 kilo pur silver. Det var onnaturligt. Unnaturligt. Det var en skandal att så mycket ligga unrentabel. Romeo, vi knipsa det. Vi knipsa det. Kom ihåg att jag ska vara med och dela, va? Naturligt, mutter, naturligt. Jag var en ärlig man. Nicht wahr? Vi delar alla. Romeo, du och ich. Klar? Det är solklart att franskan ska ha sin del. Kan inte försöka lura mig inte. För då skyr jag inga medel. Du ska ha lite mera kaffe, Wolfen. Vi sitter här och pratar som vi hade under naglarna redan. Det gäller ju att komma in i kyrkan. Och är portarna minst 4 tum tjocka. Den bondkirke mitt portar. Jag har ingått i Englands bank, mutter. Hette den verdammte knabe, den slinger. Vart är Steli? Bei Gott. Vi kommer ju alltid stå om du behövs. Förbannade katt för att hoppa i huvudet på folk. Ah, var bara katten uppe på loftet i torvhögen. Jag visste att det kunde inte vara någon. Jävla djur. Såna skulle inte få vara i huset. Skyt den katt. Nej, och komma in i kyrkan, ingen konst. Det går med en stor kofot. Och sen är saken klar. Klar? Har du sett kistan i sakristian som silvret är inlåst i? Kistan är tung och tjock som den var gjord av sten. Och låset är gjort av samma mekaniker som gjorde klockverket till Lunds domkyrka. Och det är för så många 100 år sedan som Gud vet om vår frälsare var född ens. Ja, men vi tar hela kistan med oss då.
Du är en praktisk kärl. Ta hela kistan, Riomio. Det kommer till att märkas för mycket. Tror du inte att det märks att allt silver är borta då? Vilket nöt? Det märks. Allt vill märkas. Fråga är blott när det vill märkas. Hör man. Vi gör att en affär söndag natt klockan 12 när dumme människor inte vågar gå in i en kyrke. Det vill då bemärkas först nästa söndag och då vi redan vara ut ur landet och mitt oss den kiste, nicht wahr? Söndag natt klockan 12, just när det spökar, är rätta tiden. Och vi får en vecka på oss att komma iväg, precis vad vi behöver. Det är Wolfen, det är Wolfen. Han har sina uträkningar. Nej, ringan går nog inte i kyrkan mer än han är tvungen till. Måtte bara vår Herre låta alla leva av hälsan så det inte blir någon lik i nästa vecka. Då ska nog allt gå bra. Amen. Skål på det, franskan. Det där silvret i kistan, det är nog värt 1000 kronor. Ja, ungefär 800. 1000 kronor. Ja. Oh. Oh. Den konjak du trunkit snäll, mutter. Und brandwein. Slut. Romeo, ja. Du schläfst da.